Han var jätteblyg och hette Olle och hans titel hjälpsågare och den magra pojkens dröm en silverfärgad Porsche Carrera. Efter 9 månader sparande i en rutten barack och med 10 000 i sin slitna plånbok lämnar den svartåriga mustaschprydde pojken skåresågen med kurs för Karlstad flygfält där det tvåmotoriga planet väntar. Med plånboken i sin ena hand och en låda cigarrer i den andra vänder han mustaschen mot Stockholm och känner sig jämt som en dollarmiljonär när han tänder sin feta Havanna-cigar. I en rutten barack i Skåre har han sparat hela året för att köpa sig en silverfärgad dröm. Och med mycket stål i fickan säger han adjö till flickan för att hämta hem sin silverfärgade dröm. Hon står ensam kvar och tänker, tror du han mig någonting skänker när han kommer hem från Stockholms stad ikväll? Men han glömmer jämt sin flicka, känner på sin stinna ficka och tänker på sin silverfärgade dröm. I en affär han hittar pärla, för det finns inget här i världen som kan mäta sig med sågverksjobbaren på. För lock och krom som nytte glänser, det finns jämt inga gränser. Hårig kärra, breda däck och raka rör. Kiss och kramtaxering utav lack och krom.